슈고타, 슈고투, 르틴데, 빅토르, 프레딩. 빛나는 프로그램 라거 och lycklig går hem med Coop-kassen nummer 63, 63. Thank you.
After Hell.
Sen var matchen slut. Och Bollnäs vinner en sensationellt 37-27. Inhemskt pris till matchens lirare. Han har trollat ut på kanten. Nu fyra, Kristoffer Totte Hedberg. I bortalaget går priset till nummer 6, Mikael Apelgren. Grattis! Nästa hemmamatch kommer att sluta oss redan nu på söndag den 9 december. Då spelar vi i Arnhemshallen 17.00 mot Västerås Ystad.